Ja, jag heter Leffe och jag är förman här på bygget. Varje gång jag tvättar har jag tråkigt. Tidigare tvättade vi alltid kläderna i bärs, men det blev inte roligare för det. Men med nya, flytande, Kopparbergscider, är det inte längre ett problem. Kopparbergscider gör tvättandet roligt även vid låga temperaturer. Tack vare högkoncentrerat partyaktiva ämnen. Kopparbergscider, party på burk. Och så gott det doftar. Och så gott det smakar.